Hej allihopa! Välkomna till en ny video här på kanalen. På min förra video så fick jag en kommentar från Josefin 134. Hon skriver så här: älskar verkligen dina videos, men kan du kanske göra en video där du visar dina målarsaker, typ art supplies? Och jag tyckte att det lät som en jätterolig idé, för att jag gillar att kolla på sådana videor för att få tips om nya material som jag inte har testat. Och jag vill verkligen göra en sån, men just nu känner jag så här: hur ska jag kunna göra det när min vagn med art supplies ser ut så här? Så idag tänkte jag faktiskt att jag ska ta och organisera den här och städa ur den och fixa. Jag förvarar ju inte alla mina art supplies här i, utan jag har dem ju lite överallt här inne. Men väldigt mycket ligger här i, och jag tänkte att hur ska jag ens kunna göra en video där jag visar mina art supplies när det ser ut så här när jag inte ens hittar någonting själv. Vet ni vad som har hänt sen sist då? Jag har faktiskt gjort det lite mysigare här inne. Jag har köpt lite ett doftljus och ett par fejkväxter och även en fejkväxt där uppe. Det är så mörkt här inne, eller ja, nu ser det ljust ut, men alltså det är så litet fönster och det är så mörkt här inne så jag tror typ att växterna skulle ändå dö. Så då kände jag så här: fake is the new real. Ja, men alltså då tror jag att jag byter kameravinkel så att ni får se när jag tar tag i den här skiten. Blir det här en bra vinkel, tror jag? För nu ser mitt dammiga golv också. Det är nice. Men ska vi se. Okej. Ja, men det här blir väl bra, tror jag. Kanske. Eller något. Jag gör en hög med saker som inte ska vara här i. Så jag har ju tänkt att köpa lite olika så här förvaringsfack typ, som jag ska ha här i. Jag vill egentligen ha genomskinliga. Först tänker jag ju att jag måste ju rensa ut den här och se vad jag vill förvara i vagnen för att veta liksom vad jag ska köpa för förvaring. Och så länge så har jag de här. Alltså när jag ställde ut den ena hurtsen som jag pratade om att jag hade förut, så insåg jag att jag hade ju förvaringsdisser, såna här. Och kolla! Det är ju typ samma färg. Så jag tänkte att då kan jag ha dem här i så länge. Jag vet dock inte om jag vill ha dem där för alltid, men jag ska testa helt enkelt. Har vi i alla fall någonting att lägga små prylar i. Minns ni den här då? Som jag köpte i Oslo. Jag har fortfarande inte testat den. Den har liksom bara gömt sig här. De här var ju så himla bra, de här Van Gogh-akvarellerna som jag fick i någon skalerbox. Alltså guld, jag måste köpa fler såna här. De var verkligen super nice. Sudden som jag köpte på Flying Tiger och gjorde stämplar med. Vet ni vad? Jag har varit där och köpt 3 till för att jag tänkte att jag skulle göra någon mer video med massa stämplar och så. Det har jag inte gjort än, men det kanske kommer. Och jag skulle också vilja göra en video där man gör stämplar av olika grejer. Alltså typ, ja men testa, för det var någon av er som ville att jag skulle testa med typ potatis. Och ja, jag tänkte försöka komma på lite olika grejer som man kan göra stämplar av. Och göra en video av det och se vad som stämplar bäst typ.
Alltså det ultimata vore egentligen att skaffa såna här burkar som jag har på ritbordet. De här är från Muji. Och alltså jag älskar dem, de är så jävla nice. Men jag vet inte vart Muji-avdelningen har tagit vägen på Åhléns här. För att den fanns, sen bara fanns den inte. Jag måste fråga, eller så beställer jag på nätet helt enkelt. För jag vet ju att Muji finns kvar. Jag vet inte, de kanske inte samarbetar med Åhléns längre. Ja, men för visst vore det snyggt att ha såna här burkar här. Sen, de här tänkte jag faktiskt kanske skulle få vara här i. För det var min tanke från början att jag skulle ha de här. För jag har inte så mycket plats på själva ritbordet. Utan jag skulle behöva den här ytan som de här står på. Så de tänkte jag kanske ställa här i sen. Men jag ser att jag får torka ur dammet. Men då kör vi på nästa hylla. Nej, alltså jag tror jag hämtar en påse och lägger allt skräp i. Ja, men det här är ju vad som är kvar av mina gamla akrylfärger. Nu har jag faktiskt köpt nya. För er som följer mig på Instagram, ni har kanske sett att jag har inte lagt upp att jag har köpt det. Men jag la upp att jag tänkte köpa det. Och nu har jag köpt det akrylsättet. Jag kan faktiskt lägga in det klippet här för att jag gjorde en unboxing på när jag hade köpt, eller när jag hade fått mina akrylfärger, de nya. Så gjorde jag faktiskt en unboxing. Så det kommer här. Van Gogh. Ja, hur man uttalar det. Det var liksom halva priset och jag behövde verkligen nya akvarellfärger. Nej, akrylfärger. Jag behövde verkligen nya akrylfärger för att mina hade typ torkat ihop och nu har jag kastat mer än hälften av alla tuber jag hade för att de var slut och för att några hade torkat ihop, så att nu har jag inte många färger kvar och jag behöver verkligen ett nytt set. Varför jag valde just det här märket? Jag hade ju först det var ju halva priset. Can't resist. Men jag har testat de här små jag har testat de här små akvarelltuberna som de har och jag tyckte verkligen att de var så sjukt bra, alltså så pigmenterade. Ni har ju sett en video förresten, jag kommer inte ihåg vad jag målade, det var någon scrawlerbox, om det var någon sån här rymdgrej kanske, eller så var det någon, att jag kommer inte ihåg vad det var jag målade. Men de tyckte jag var så bra. Och sen så fick jag för mig att Emily Pernilla Arts hade köpt något i det här märket också. Så jag kollade med henne och vad hon tyckte och så. Hon hade köpt oljefärgerna. Ja, men hon verkar gilla dem, så att då kände jag bara att det är bara att köra. Jag älskar när det kommer så här trälådor. Det känns så himla så här. Man fick en palettkniv och faktiskt 2 penslar också i samma märke. Och det känns så värt. Och de här tuberna är 40 ml. De jag hade innan var 20 ml. En liten, en liten duk. En liten sån här kopphållare. Som är matt och en som är blank. Man kan tunna ut akrylfärgerna med det här. Alltså kolla, jag har inte så mycket förvaring, vet inte var jag ska förvara saker. Grejen är ju att köpa sakerna i förvaring redan från första början. Då slipper man ju det här problemet. Super!
Ja, och de här gamla, jag tänkte alltså de som går sparar jag för att ha som typ, ja men jag vet inte, när jag inte vill måla något seriöst utan när jag bara vill liksom kladda, så kan det här vara nice och bara köra med de här istället för att slösa på de nya. För de nya vill jag hellre ha till alltså finare grejer, eller vad man ska säga, finare målningar. Alltså ser ni ett mönster eller? När ska jag tvätta mina paletter? När ska jag liksom, alltså kolla, när ska jag liksom tappa bort den gamla färgen på dem? Det är någonting jag ska göra nu. Eller snart i alla fall. En liten vattenfärgspalett som jag har tänkt att jag ska göra ett halsband av någon gång. Så långt har jag inte kommit. Panduros egna akrylfärger är verkligen ingenting jag gillar. Men anledningen till att jag har dem är för att vissa projekt, typ som att måla på trä eller måla liksom, ja, jag har ett projekt som jag håller på med i typ över ett år, men ni kommer kanske snart få se det, hoppas jag i alla fall. Men där kommer ni se att jag använder mig av de här. Det är också så här för att jag inte vill slösa på de bästa färgerna jag har liksom. Jag tycker att de här är alldeles för lösa för att vara akrylfärger. Jag tycker att akrylfärger ska vara lite mer tjocka. Alltså inte så här supertjocka som olja då kanske, men alltså de här är verkligen så här, man öppnar tuben och det bara rinner ut. Alltså verkligen löst, det är inte nice. Men jag sparar dem som sagt för att jag har lite konstiga projekt då och då. Så det är bra att ha. Jag ska nog ta och göra rent den här också faktiskt. På riktigt. Shit. Här är ju faktiskt någonting som jag helt glömt bort. Som jag tänkte när jag köpte det här, så tänkte jag det här ska jag testa i en video, gud vad kul. Jag har aldrig sett akvarellkriter förut. De är visserligen från Flying Tiger så de kanske inte är bästa kvalitet. Men jag kände bara gud vad kul att testa. Men nu tror jag inte ens att de säljer de här längre. Kanske kommer tillbaka lite då och då. Men alltså nu kanske det inte är så aktuellt att testa dem. Men kommentera om ni vill se ändå när jag testar. Samma med de här. Jag trodde att jag hade använt de här faktiskt. Men det här var nog också en sån här, jag testade i en videogrej. Okej, känsligare tittare varnas. Svaret är nej. Jag har inte gjort rent den här på typ 4 år. Men wow, kameran stängde av sig igen. Vilken surprise. Jag behöver verkligen en ny kamera känner jag om jag ska filma så här lite längre stunder. Nu vet inte jag alls om det kom med det jag pratade om sist. Det är nämligen så här att jag har en idé om en challenge. Jag vet inte hur jag ska lyckas få till den överhuvudtaget. Men jag känner bara att det skulle vara så kul att göra den. Fast det kanske får bli en video när jag firar något antal subscribers eller någonting, jag vet inte. Men i alla fall, min idé är att
måla när jag åker inlines. Vad tror ni om det? Så här, helt spontant. Alltså, jag tror att det skulle kunna bli en sjukt rolig video. Alltså jag vet inte hur jag ska genomföra den liksom. Men har ni några idéer på hur jag skulle kunna måla när jag åker inlines, så let me know. Det är bara att kommentera vad ni tycker. Men skulle inte det vara kul? Alltså jag tycker det känns som en sjukt rolig idé. Alltså helt skitkonstigt. Men det skulle vara kul. Alltså jag vet inte om man skulle ha typ att man köper typ en stor plywood eller någonting som man åker förbi och målar i farten, eller om man ska liksom åka runt med block och måla, fast det vet jag i och för sig inte hur man ska filma då. Alltså nej, jag vet inte. Men kommer ni på någonting så säg till. Nu har jag torkat rent den här och nu är det dags att fylla på igen. Jag tänker ställa nog hit den här. Sen tänkte jag ha lite pennburkar, men jag tänker att jag kanske kan ha de här och bara sortera upp lite pennor i liksom så länge. De här är ju ganska jobbiga. Jag skulle vilja ha någonting att ställa dem i faktiskt. För de här åker runt hela tiden och de blir man helt galen på. Så jag väntar lite med dem kanske då. Men alltså, här sitter jag och pratar med kameran och så ser ni ingenting. Jag visade värsta satisfying moment och det missade ni. I'm sorry. Jag sa i alla fall att det är så nice när man bara kan riva bort stora kakor liksom av färg.
Alltså vet ni vad, jag skiter i resten. Alltså jag fixar det sen när jag gör rent den här. Nu vill jag liksom bara filma så här resultatet av hur det blev. Just det, jag har ingen låda eller korg för de här. Men vi gör så här, jag städar i ordning lite. Sen kanske jag kommer på någonting som jag kan lägga den här i. Och sen filmar jag en liksom overview på hur vagnen blev. Jag har tänkt att jag ska köpa lite annan förvaring till förvaringen. Men alltså jag tyckte verkligen att de här... hur ska jag kunna visa nu då? Jag tyckte verkligen att de här små lådorna var perfekta egentligen. Alltså jag vet inte om jag vill ha burkar eller så vill jag ha det också. Men jag tyckte... jag vet inte om jag vill köpa någon annan förvaring. Alltså jag tyckte de här var skitbra, så jag kanske köper några fler såna här. Men ja, som sagt, vi får se hur det blir. I alla fall så hittar jag den här. Den tänker jag att jag kan lägga de här stora tuberna i. Eller ställa typ. Men ja, alltså... det här blev väl ändå bra, tycker jag. Det kör vi på. Tack så jättemycket för att ni... Oj. Ja, sån är jag. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas ni tyckte det var kul att se när den här vagnen blev så fin som den blev. Jag hoppas ni vill se lite fler så här studiorelaterade fix-videor. För jag kommer nog göra några till. Eller om jag liksom bakar in det i andra videor där jag målar kanske. Att jag liksom... ja, men som i förra videon där jag visade skrivbordet och sådär. Men ni kan ju kommentera här nedanför hur ni tycker att jag ska göra. Tack i alla fall så jättemycket för att ni kollar på den här videon. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Vi får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hej då!